Det var en natt. En tjej som var ute i skogen. Hon skulle leta efter 8 lappar. Det är en kille som är sländer med. Hon letar och försöker våta henne. Och jag får inte veta så mycket i det här avsnittet. Det här var en trailer. Och man ska försöka ta 8 lappar. När man klart 8 lappar så vill man. Och man kommer för nära. Då kan man inte nästan inte springa. Första lappen. Första lappen, ja. Den är här. Och det är enda. Nu får jag lappen. Lappen finns inte. Jag brukar i alla fall vara första lappen. Men inte idag. Men nu var det i alla fall på trailern. Men ni ses nästa gång i Äkta Gamen. Hej då.